Jag vill att Kjell kommer fram här så ska vi sjunga någonting tillsammans. Sticka under stolen med. Vår målsättning med det här mötet är att vi ska kunna hjälpa någon, några, kanske många. Den här sista lilla sträckan, kanske sista steget som innebär beslut, avgörelse. Där du vill säga nu eller aldrig. Nu för det bära eller brista. Nu vill jag bli en kristen. Jag vill inte fortsätta att ha det så som jag haft det hittills. Jag vill börja leva ett nytt liv tillsammans med Jesus. Bli nu en kristen. Kom in i Guds rike och stanna inte utanför. Förstått han vill frälsa din själ för tvivl.